Medeltida kalkputs och kalkmålningar på kyrkvindar i Lunds stift är ett KAE-finansierat stiftprojekt som startade 2017. Vi har fokuserat på en metodutveckling för undersökningar av puts och målningar från tidig medeltid och förmedling av den här kunskapen. I Skåne har vi ett mycket rikt material av medeltida kyrkor, men det vi har kvar idag det är förstås bara rester av den forna praktfulla utsmyckning som funnits i dem. Resterna är mer omfattande i en del byggnader och endast enstaka spår finns i andra. Men alla rester ger information om hur byggnaden har sett ut och hur den har tillkommit. Och skadebilden utav kalkmålningarna är starkt kopplad till den underliggande putsens sammansättning och bearbetning. Och vi har valt att fokusera på icke-destruktiva undersökningsmetoder. Och vi har gjort okulära studier in situ i olika typer av belysning och även med USB-mikroskop. Och vi har samlat visst nedfallet putsmaterial från vindarna för att använda till mer djupgående analyser. Och 4 huvudkyrkor har studerats inom ramen för vårt gästkollegeprojekt. Och det är Finja, Hofterup, Lyngsjö och Silvåkra. Alla ligger i Skåne, för ni som inte vet. Här har vi tittat på målnings- och putsteknikerna och vad det är för pigment som man har använt. Delar av provmaterialet har monterats och analyserats i SEM och XRF i Kulturarvslaboratoriet. Och i augusti så tog Katrin och Kai och Tom XRF:en och Raman på en Skåneturné där vi kunde undersöka målningarna nere i kyrkorummen. Och det här blev ett jättefint jämförelsematerial till det som vi studerat tidigare i SEM:et. Och vår frågeställning har varit att notera om det finns likheter mellan pigmenten som man använt i de 4 olika kyrkorna och om det finns avvikelser från de pigment som man vanligtvis har använt inom romanskt måleri. Och vad kom vi då bland annat fram till? Jo, i de flesta analyser så visade det sig att röda och gula områden innehåller järn, vilket var förväntat. Järnoxider är mycket stabila i alla typer av bindemedel och har ju använts för målning sedan mycket länge. Men i Lyngsjö, som Kalle nämnde innan, så förekom det även bly. Och det här pigmentet förändras ju ofta genom åren, det mörknar. Men här så har det behållit sin ursprungliga nyans och det tyder på att hantverkarna har varit skickliga att välja både rätt bindemedel och även teknik. Gröna pigment har visat sig vara atacamit. Atacamit är en kopparklorid som kan vara både en naturlig mineral och tillverkas syntetiskt. Och tidigare så antogs det ofta att grönt i medeltida måleri var malakit, men detta visar sig inte stämma i våra undersökta kyrkor. Och måleritekniskt så kan vi se att grönt och blått oftast vilar på en mörk undermålning som här ifrån Hofterups kyrka. Ultramarin har konstaterats både i Hofterup och i Silvåkra. Och även den blå azuriten har påträffats i de 4 kyrkorna. Och det här pigmentet är en kopparkarbonat, det som är betydligt billigare än äkta ultramarin, men det är också mer instabilt. Vita pigment har visat sig vara ren kalk, men även bly. San Giovanni-vitt är karbonatiserad kalk som har malts i flera omgångar för att uppnå en lysande vit färg. Och i Hofterup så förekommer det bland annat på norrväggen i koret. Men i apsiden i samma kyrka så hittades också blyvitt i follen på ärkeängelns dräkt som ni ser här.
de olika pigmentens egenskaper, vilket bindemedel som de är lagda i och underlaget som färgen ska strykas på. Det är alla faktorer som spelar in i det slutliga resultatet. Så även tillgången på pigment förstås, beredningen och pigmentets kostnad. Våra analysresultat, som visserligen inte är revolutionerande, har dock gett en pusselbit i kartläggandet av målningarna och tillkomsten av dem och attribueringen. Men hur förmedlar man det här då till en bredare publik? I framtida bevarande och kunskapsförmedling, det går hand i hand. Och i exempelvis virtuella 3D-rum så kan besökare få en större förståelse för det förlorade sammanhanget. Och betraktaren kan sätta målningarna i relation till inventarier och betrakta dem från en vinkel som medeltidsbesökaren sett dem ifrån. Och vi som jobbar med dem kan digitalt retuschera och förklara bilder. Och det här är från Hofterups kyrka där vi har jobbat med en app där man kan besöka kyrkan i ett 3D-rum och få information om historik och målningar som finns kvar. Och man kan titta på målningarna som finns även ovan valv. Och vi kan lägga till information om resultaten ifrån pigmentanalyserna som vi har gjort inom gästkollegeprojektet. Och appen kan hela tiden uppdateras och fyllas med ny information. Och på så sätt så kan den här mikroskopiska världen bli tillgänglig för alla. Thank you.